Använd cykellysen och reflexer när det är mörkt ute så att andra ser dig. Reflexerna ska sitta lågt så att bilen lyser på dem. Reflexer behövs också där det finns gatlyktor. Du som går eller cyklar ser andra, men den som kör bil ser inte dig. Utan reflex syns du inte och bilföraren hinner inte bromsa. Med reflex syns du på över 100 meters håll. Använd reflex.